Alltså bäst hiken ever. Fast de skriker väldigt mycket. Disco! Vi har sett så här filtar runt fyra olika sängar. Glad att han står! Glad att han står! Guess beggars can't be choosy. Gonna to receive attention from my music. Need a shrink, I'm beginning to lose sleep. One sheep, two sheep, going cuckoo and kooky is kooky. But I'm actually weirder than you think, cause I'm friends with the monster inside of my head. Get along with the voices inside of my head. You're trying to save me, stop holding your breath. And you think I'm crazy, yeah, you think I'm crazy. En tag sak hände. Det är den här högtalaren. Den dog. Den har fyra gånger. Nej, men det är lugnt. Jag kan ta hennes skudd. Nej, men vi kan flytta henne lite hit då. Men jag vill sova upp till dig, Julia. Du vill flytta min barn till dig. Ja, nej. Se om ni hinner räkna ut det. Hej Johan! Räkna ut resultaten idag. Damn! The fuck? Du måste lära dig armar ifall du ska tappa dem. Nej, men vi är bara människor och oregano. Mm. Pizzakrydda. Vi ser bara vinnaren så alla andra kommer på andra plats. Nej! Och vinnaren är... Ja! Blam. Ska vi göra så? Ska vi göra det? Ska vi göra det? Tja. Åh, oh, nej, det är faktiskt kul. Jag är också med hjärnen. Kolla, vi är jättesvåra. Filmar du? Ja. Åh, mitt nej, det är nej! Nej! Nej!
Är det någon som tycker att UV-hiken har varit rolig eller? Ja, vi måste gå nu. Bajs. Jag med. Och så lägger vi in på armhålorna. Ja, bara vum. Därför. Vi ska göra en godis. Du är kort, man måste gå 140 cm. Jag är på gränsen. Tia är på gränsen för hon är 140 och jag är 140. Vänta. Är det fruktare? Åtta. Ja. Jag ser det. Fast nu är det så här, allting borta, men ja. Hej, nu är jag på hike. Ska jag snabbt åka hem? Vänta bara på. Hej, nu är jag på hike. Jag kunde inte, eller vi sitter och väntar på att vår följare ska komma. Där är Julia. Där är Filip någonstans där. Men jag kunde inte ha så mycket, liksom. Man fick inte ha så mycket mobiler, men i natt dygnade jag, Julia, Tia och Malin. Vi har sovit 2 timmar typ i natt. Mika, ja. Ja. Då skulle inte sovit något i kör. Vad vågade du igår? Till 12. Då skulle du dygna till klockan blir. Nej, jag skickar bara. Vi går in i Kinas. Kom igen. Min? Ja, det var då min hike. Jag har haft jätteroligt. Men det här är dagen efter. Alltså på lördagen. Nej, på söndagen. För att jag kunde inte filma igår för jag var så himla trött. För jag hade lanat, eller dygnat med mina kompisar. Så vi sov bara 3 timmar i natt. Eller igår natt. Så det var ganska, jag var ganska trött då. Men den här videon kommer säkert att komma upp på tisdag, tror jag. Eller måndag, men ja, jag kunde inte filma så mycket, fast liksom, man fick inte ha om så här mobiler så mycket. Och ja, han typ inte, jag glömde bort, utan jag tänkte inte på det. Men det var jättekul och ja. Men hoppas ni gillar videon och att ni orkar kolla på hela. Hej då!